Det är snart dags igen. Sommar, sol, bad, short, grillhängning med familjen på altanen. Vi fixar ljudet, jag har damhängning. Ja. Det Jens brukar säga i alla fall, vi hör högtalarna, perfekt för altanhänget, nu när vi ska hemmästra så mycket vi kan i sommar. Så kom in, lyssna på lite skönt ljud, drick lite kaffe, kolla på Jens.